Så där ja! Nu kör vi igen! Det är helt fantastiskt! Man tänker på det. Nu är vi online här med mig! i strong arms. Det är tisdag när jag kollade senast. Och, fantastiskt väder det varit idag! Faktiskt underbart! Och Idag tänkte jag prata lite kort om sömn och produktivitet. Här. Och Innan nämner det, nämner det så Skriv gärna sen om ni har lite frågor, och funderingar, skicka lite likes och love hearts och sådär. Så innan det så tänkte jag bara alltså. Det har varit en väldigt spännande period här. Det har varit eh, ganska kraftig del personlig utveckling och det har inte varit så många live senaste tiden. Jag körde förra veckan. Men det börjar komma igång igen då. Det börjar komma i fas här igen. Det börjar hända grejer. Vilket är riktigt kul. Och En del i det skulle jag vilja säga att innan du når dina genombrott mot dina mål och det du är ute efter så har vi ofta en period av en viss förvirring. Och Det är väl det jag känt kanske under en veckas tid ungefär. Det har varit mycket tankar, grubblerier och så här. Det har hänt väldigt mycket spännande saker. Jag har gjort en del inlägg också på Facebookväggen här om Eh, ekonomi, Airbnb, eh, Uber, Gig Economy och liknande. Och det hänger ihop med det. Eh, helt klart. Jag tänkte inte prata så mycket om just de delarna idag. Men jag kommer säkerligen återkomma till det. Men däremot har jag upplevt nu i helgen bara att jag bestämde mig för att gå till nästa nivå. Att gå till nästa nivå i den personliga utvecklingen. Och verkligen komma vidare. Va? För jag upplever så här att under en, ganska lång, eller en lång period eller ännu längre period så har jag, jag har rört på mig mycket. Jag har tränat, jag har äventyrat, jag har gjort olika saker. Och sedan sen kanske två tre år tillbaka så jag har jag blivit mer fokuserad på träningen och kosten och de här grejerna. Så verkligen försöka styra upp de här sakerna på så bra sätt som möjligt. Och På sätt och vis är det kanske Först nu som jag också börjar fundera på men hur kan jag komma till nästa nivå med livsstilen överlag? Ännu mer, mer optimerad, ännu mer energi, ännu mer produktivitet, ännu klarare i huvudet, få tydligare mål, bli bättre på att visualisera saker, nå målen bättre, tydligare steg, komma framåt utan att för sakens det ska bli jobbigare på något sätt utan att jobba mer, snarare tvärtom, jag ska jobba mindre. Var mer avslappnad. mer meditation, mer fritid. mer vila, mer återhämtning, mer träning, mer rörelse, mer rörelseglädje, mer glädje. <går> Och så det är som att mer av det goda mer ordning, mer produktivitet, ökade resultat men också... Ta det lugnare. <laughs> och vara mer avslappnad, och lugn och få mer harmoni till i tillvaron. Så här. Går det att få ihop? Alltså... Jag har varit entreprenör ett tag. Tjena Johan! Läget? Kul att se dig! Vi får snacka snart. Jag har varit entreprenör ett tag. Jag ser många entreprenörer runt omkring mig. Och det kan nästan vara så. Det kan nästan vara så här, normen i samhället. är att Ska du nå framgång? Ska du lyckas med ditt projekt? Måste du köra en startup? Du måste jobba stenåld, bara 40, 60, 80 timmar? Jag vet inte. I veckan? så här Det ska vara stora mängder? Va? Då, blir, då är det liksom På den lutherska tronen? Kan vi stå där och spegla oss i, i vår glans? För att vi jobbat hårt? Vi kanske tjänar massor av pengar? Men har vi mer glädje i livet? Jag vet inte. Har vi mer avslappning? Återhämtning? Träning? Vila? Socialt? Lek? Har vi mer? Jag vet inte. Så det finns ju någon slags... Vi kan inte jobba hur mycket som helst. För då gör vi avkall på så mycket annat här. Va? Och där någonstans tänker jag mig då, eller den insikten jag har nått är att vi måste levla upp. Vi måste komma till nästa nivå. För kommer komma till nästa nivå då kan vi hantera de här sakerna på ett helt annat sätt än vi någonsin gjort innan. Om vi kan jobba mindre med den tiden vi jobbar så har vi en riktigt bra produktivitet. Om den tiden vi tränar Syftar till att dels slappna av, återhämta oss, boosta hjärnan så att hjärnan mår bättre våra celler, våra hjärnceller mår bättre. Men också så att när vi faktiskt jobbar blir vi mer produktiva. Så hänger alla de här sakerna ihop så väldigt väl. Det innebär att du kan faktiskt jobba mindre. När du jobbar så får du mer resultat. Allting hänger ihop. Du tränar för att du mår bra av det. Du tränar för att du mår bra av det. Det finns ett syfte med själva träningen. Det kanske är vilan, återhämtningen, upplevelsen, naturupplevelsen. Känna dig själv. Medi med Det meditativa träningen. Men det syftar också i större helhet. Det syftar till att hänga ihop med... Just att bara få ett mer flow i livet. Så att du får bättre förmåga att bli mer produktiv när du faktiskt jobbar, när du faktiskt når dina mål. Så nu går jag lite off här men... <laughs> Känner väl dela det? Och det är lite det som de grubble, grubble, grubbeltanken har snurrat runt kring. Så för precis innan börjar man med det här så beställde jag den här boken. The 5 AM Club av Robin Sharma. Alltså, det är, har ni inte, vet ni inte vem Robin Sharma är så vet vem Robin Sharma är från idag. Då. En fantastisk inspiratör, författare. 15 miljoner sålda böcker. The 5 AM Club, han har också gjort den här bok, skrivit den här boken Munken som sålde sin det är En av de böckerna som jag har läst som har förändrat hela min tillvaro. Den och e, finns kanske fem andra böcker som verkligen har gjort ett stort stort intryck som har fått mig att ta... Att, att ska vara på väg åt det hållet men istället att gå åt det hållet. Och som ni ser, jag har inte läst färdigt den här boken. Det är på sidor kvar. <laughs> men jag har redan börjat implementera den här boken. Det var lite det jag tänkte nämna idag. Där grundidén i boken är att äger du din morgon så äger du din, ditt liv. Eller jag säger så här. Äg din morgon. Nå nästa nivå i livet. För äger du din morgon, du är uppe tidigt, du tränar, mediterar, planerar. Från fem på morgonen så kommer du ha ett försprång. Mot alla andra där ute. Tränar du mycket så kommer du få mycket mer träning. Är du entreprenör så kommer du få mycket mer gjort. Oavsett, innan resten av världen liksom vaknar så här. Nu vaknar vi ja. och då blir det rörigt. Tänk att ha en familjefar kanske, eller mamma eller någonting. Och när ska du ha det lugnet? Är det till när ska du verkligen kunna varva ner? Och så här? Om inte barnen är för små då kanske. Men. Ja, Det är ju innan resten av familjen vaknar naturligtvis. Eller vad det nu kan vara. Innan liksom bruset i stan kommer igång. Innan arbetet sätter igång. Så här, du, du behöver gå upp så tidigt som möjligt. Jag pratade med en kille idag. Eh, Gentlemen's coach. Kolla gärna upp det. Han är toppen. Enorm energi. Eh, jätteintressant. Eh, kille så, här, Livscoach. Typ. Jag pratade med honom idag. Så här, jag är lite stolt så här. Jag sa att jag var uppe vid sex. Jag har inte kommit till fem än, jag har bara kört det här tre dagar. Han kontrar fram att han går upp klockan fyra på morgonen. Vad Ja, jag limmar Men det spelar så stor roll. Utan poängen handlar om att komma upp tidigt på morgonen. För kommer du upp tidigt på morgonen, kommer du ligga före. Du kommer också få en annan sinnesro. Och i det här så kan man också strukturera upp dagen. Jag ska inte nämna för mycket exakt hur du ska strukturera upp dagen. Men det finns olika tidsfack. Så det finns olika 20 minuters fack. Eh, skriv gärna nu ut till mig så kan jag berätta lite mer i detalj vad de faktiskt handlar om. Så kan vi ta det där då. Jag vill inte spoila för mycket i den här boken. Men så nu ut till mig så kan jag berätta mer. Men grundidén är egentligen att Alltså för att komma någonstans i livet. För att springa sina Ironman, köra Namibia, 25 mil i öknen, bygga företag, startups. Eh, vad man nu vill i livet då. Så behöver vi ju ha... Alltså vi kan inte vara de vi är. På sätt och vis. Vi ska vara de vi är, vi är ju oss själva. Men vi behöver ju utvecklas som personer för att faktiskt komma framåt. Så länge vi är i vår komfortzon så kommer vi aldrig nå våra mål. Det är helt omöjligt liksom. Det går inte. Våra mål är ju av sin natur någonting som ligger utanför komfortzonen. Annars hade vi nått dem. Så. Eh. Så mitt tips här idag, det jag tänkte nämna i den här liven är ju helt enkelt att ta en titt på den här boken. Robin Sharma The 5 am Club. Och Vill du ha lite mer detaljer i boken, och gärna ut till mig så kan vi bara bolla fram och tillbaka så här ska vi berätta lite mer. Eh, sedan tänkte jag också så här att om någon har läst boken eller är intresserad av att läsa boken. Eller vill börja implementera att gå upp 5 på morgonen. Nå också ut till mig eller kommentera. Skriv här nedanför. Så håller vi kontakten. Jag bjuder in dig till den här Facebookgruppen. Som vi och jag har då. Strong Arms, Hälsooptimin för Äventyret. Vi pratar just om hälsa. Hälsa, äventyr. Är en vacker symbios. För jag tänker mig att vi skulle kunna stödja varandra. Det är kanske inte är världens lättaste sak att börja gå upp fem på morgonen. Det har ju sin egen liksom, naturliga utmaning. Så här, va? Till en början i alla fall. Uh, och sen allt eftersom vi gör det här så kommer det bli lättare och lättare och lättare. Uh, till slut är det bara någonting vi gör. Det sitter i ryggmärgen. Vi går alltid upp tidigt. Liksom. Vi kommer alltid göra de här grejerna. Vi kommer alltid ha ett litet försprång mot många andra där som, som in genom livet så här. Uh, om vi gör de här grejerna då klart. Så skriv gärna, gilla, kommentera, dela. Uh, nu till mig. Gå gärna med i Facebookgruppen. Så kan vi kanske eventuellt då stödja varandra i att faktiskt komma upp så tidigt på morgonen och skapa lite grej kring det här, tänker jag. Och har du några frågor eller nåt? vi? Det är egentligen det jag tänkte nämna idag. Så jag rundar av här. Ska, precis, ska alldeles efter här träffa en ny teammedlem i USA, vilket är riktigt kul. Och eh, vi körde precis ett eh, litet webbinar här med det övriga teamet då, om lite olika projekt och idéer så här som vi kommer bolla med. Vilket ska vara riktigt spännande då. Så det kommer hända mycket på alla fronter här. Och den delen hänger ihop mer med det jag skrev tidigare. Med det här gig economy, med Airbnb, Amazon och grejer. Så mycket som händer. Det går framåt. Eh, vi tar inte småsteg utan vi tar eh, kliv. <laughs> på en längre resa då såklart. Men jag tackar för mig här. Eh... Har du inte skaffat boken, skaffa boken, jag rekommenderar varmt. Eh, riktigt, riktigt bra. Så avrundar vi. Tack för mig, Two strong arms. Eh, ha en fantastisk kväll. Njut av livet. Tänk på här, Här var Närvaro, här. Hej då.